Hallå och välkomna tillbaka till ännu mera Tales of Zestiria. Idag så ska vi inleda allting med att ta en snus i vanlig ordning. Sen så ska vi göra sådär. Sen så ska vi bege oss någonstans. Vi skulle kunna gå in här igen, absolut, men jag vill typ inte göra det just nu. Utan jag vill upp här. Det ser ut som att det finns en liten gremlin här. Jag vet att de inte heter gremlin, men Primor. HP recovery while we're defending. Det låter ganska bra. Undrar om jag kan lägga det på mina skor typ. Den kommer alltid... Bla bla bla. Normin for the win. Ja, okej. Undrar om... Hope recovery while defending plus 10, ja. Okej. Ja. Vi ska inte fortsätta med storyn idag, det ska vi inte göra, utan vi ska väl bara fortsätta utforska lite. Eftersom att det finns så extremt mycket att utforska nu. Kartan är öppnat upp sig väldigt mycket. Jag är lite nyfiken på att gå hit bort. Ner hit. Se vad vi eventuellt kan hitta där. Så att det är väl om vi bara ska gå söderut här då. Så bör vi ju komma dit förr eller senare. Det ser ut som det där trädet flög. Jag vet inte. Idag har jag haft lite så här halvproblem med att veta riktigt vad jag ska spela in för någonting. Jag har velat spela massa olika spel samtidigt. Eller jag har velat spela liksom de spelen som jag menar just nu. De spelen jag spelar just nu, det är liksom det här Old School, RuneScape och Arcana. Det är de 3 serierna jag håller på med just nu. Det blev lite så här, vad ska jag göra? Nu la jag mig och tittade på tv istället. Spelade Old School på telefonen. Jag orkade inte spela in något avsnitt av det. Men jag ville spela det. Nej, jag vet inte. Det har varit lite strul med det där. För nu är klockan ganska mycket ändå. Det är samma dag som jag spelade in förra avsnittet av det här på Acquired. Normin Mayer. Nu börjar klockan bli en del liksom. Klockan är 5:10. Så man har inte spelat jättemycket av det här. Jag har spelat lite Arcana har jag spelat också. Jag hade haft en ganska bra dag dock. Efter förra avsnittet så beställde jag mat. Beställde 2 pizzor. För att nu ville jag ha det helt enkelt. Så jag äter pizza hela dagen. Har fortfarande lite rester kvar. Som går att använda vid diverse hungernöd. Om det skulle komma så. Jag måste betala räkningar idag, kommer jag på. Det är kul att komma på det. För det är 28 idag. Så att det är kul. Det bästa på hela månaden. Det är så extremt jobbigt att betala räkningar. Det är liksom så här varenda gång. Så måste man, alltså det jobbigaste med att betala räkningar, det är att det tar sån jävla tid. Man måste logga in med BankID på så 15 olika ställen och hålla på. Det är så tröttsamt. Min telefon var 3% liksom. Hur fan ska jag klara det? Learned new art. Okej. Säger du det så? Samtidigt vill jag inte slåss här egentligen allt för mycket, men nu vill jag gå ner hit och kolla. Kanske det finns en till Crucible. Det finns en till Crucible of Malevolence. Malevolence, här är det. Malevolence, eller vad heter de? Crucible of Malevolence, ja. Det finns en där. Men jag undrar verkligen. Det känns ju inte som att jag fick någon belöning eller någonting av den förra, så jag
Jag är lite fundersam. Ska jag spara när jag ändå är här? Kan jag väl göra. Kan jag väl lika gärna göra. Här har vi någonting. This aroma. This aroma. Ska ta den där bort också. Oh. Tror den försvann, va? Is that a monolith? Tror den där även försvann. Finns säkert någonting här borta också. Ser ut att sticka ut på ett väldigt skumt sätt. Och då känns det som att det säkert finns något här som inte har rendrat in än. Eller? Nej. Jag tror inte det finns något här. Okej. Ja. Spännande att gå hit bort i alla fall. Verkar som att jag kommer till någon slags bergs... någon canyon liksom. Wow. Vad händer här? Det finns en stad i alla fall. Jaha, jag är här. Det stället fanns inte ens med på kartan. Det känns ju som att det är en dum idé att gå, men jag vill kolla vilken level de här är i. 33 ändå, det är inte jättesvårt. Vänta, va? Så vad händer? Kunde liksom inte röra mig eller attackera. Jag tror inte jag ska vara där än. Jag tror att man kan summera ihop från det där. Däremot så vill jag ta de här monolithen och allt det där. There must be herbs around here. Yes, there must be. Jag vill fortfarande ner till det södra stället bara för att se vad som finns. Men det är lite väl mycket frihet de har gett mig här, känner jag. Det är kul att utforska. Jag gillar inte riktigt, alltså combaten i det här spelet är lite halvdan. Men det är mest för att jag inte är jättestort fan av den. Det är egentligen inget fel på den så att jag är bara inte jättestort fan av den. Det är roligt när man kör NVN, då är det kul. Okej, jag tror inte jag kan gå dit så jag tänker inte ens försöka. När man kör NVN så är det roligt för då är det liksom... Känns det som att det är mycket mer strategiskt. Annars är det mest liksom bara stå och spamma. Och det tar evigheter och ja... Jag är inte jättestort fan utav. Det är helt okej. Men när man kan gå upp där. Det tror jag inte, men man vet ju aldrig. Nej. Så jag bara väntar på att någon av de där ska vara en point of discovery. Det kommer ju inträffa förr eller senare. Och nu tror jag att det smartaste att göra är att... Det smartaste att göra är att bara fast travela. Jag skulle ju kunna gå dit bort och kolla, det var dit jag inte kunde komma. Så då har jag typ utforskat allt, förutom förstås Mallory, The Patinal Forest. Jag var aldrig där ordentligt, men... Vi tar och åker dit. Exit leading to East Meadow, Pentrago. Åker till Pentrago entrance. Okej, så jag kan gå ner där. Jag kan också gå västerut. Och jag kommer göra det också. Det vill säga jag radar upp 2 val och säger att jag kommer göra det. Vad kommer jag göra exakt? Ja, jag vet knappt det själv faktiskt. Kan jag gå ut på fältet här? Det har varit lite kul. Får jag kolla in lite närmare på hur konstigt det här fältet ser ut. Jag vet inte, det känns liksom som... Det känns lite onaturligt, va? Look around you. Känns ju lite havsare. Oh, vad var det där? Nähä. Vad hette den? Sharpened Needle, typ. Ja. Okej. Det var en dagger. Vänta, hon kan ha 2 vapen. Aldrig ens tänkt på. Hon är ju värdelösa vapen just nu. Sharpened Needle. Jag har typ inte gjort om henne någonting, tror jag inte. De här är ju mycket bättre. HP gain upon defeating enemy. Jag vill ju ha någon av de här. Typ den där. Kan vi ta så länge? Eller? Vi tar den där. Okej, så hon kan ha 2 vapen. Det är lite intressant. Vad är det alla andra har där istället? Earrings. Ancient Circle. Rosswise.
Ja. Hairband låter väldigt standard. Alltså jag har typ inte brytt mig om de här någonting. Orc Farmer, ja just det, men de är redan mött förut. Ja. Weakness. Earth. Eller Fireman, ja. Det är liksom, det är så segt combat i det här spelet. Det är väldigt segt. Det är lite drygt. Man ska väl liksom göra det på ett sätt som... Göra det på ett sätt där man liksom utnyttjar vad de är svaga mot och sånt där. Såklart. Men jag får i alla fall hyfsad mängd med XP. Sen behöver jag ju en del, men jag får ändå hyfsat med XP. Vi fortsätter gå hitåt så får vi se vart vi hamnar. Får se vart vi hamnar. Det verkar vara en grön prick där, så det står säkert stopp där också. Då kanske jag inte ens ska försöka gå dit. Kanske inte ens är värt att försöka. Sen då är det nog bättre att gå mot den andra. Sen kanske det inte är så öppet som jag tänkt mig, utan det kanske tar stopp på diverse olika ställen. En skunk. Wow. De har inte mött förut. Weak to physical. We're going to get skunked. We're going to get skunked. Undrar vad den gör. Om det bara är någon sån här stun eller någonting. I have no idea at all. Resist. Jag måste liksom egentligen börja lägga ut attacker och sånt på speciella directions typ. Alltså olika element på olika directions så jag kommer ihåg dem. Den där funkar ju bra. På de här. Skunkarna funkar bra att göra den här. Rending Gale. Det skadar mycket liksom. Vad hände precis? Jab. Okej. Jab. I have no idea what just happened. Orc Farmer. Jag kan göra så här. Jag ändå har vatten equippat så kan jag lika gärna slå på den här. Hitraten där, go crazy. Blistering fangs. Level up, learn a new art. Okej. Jag vill helst inte möta dig. Tack ändå. Så måste det regna överallt. Istället hade det varit jättefint om det inte regnade där. Det är lite synd. Men jag tror inte det gör det alltid, utan det är väl... Jag tror att det har med storyn att göra. Jag tror inte att det har liksom en random... Att det är en random chans att det regnar, utan jag tror det har med storyn att göra faktiskt. Okej, nu ska jag bara försöka hitta vilken ni är svaga mot. Om jag har någon eld, det vill säga. Är det väl. Freezing strike, det låter inte lovande. Sword flare, det lät bättre. Men det verkade typ inte som att det var svag mot den dock. Shatterfang skadade ju som fan på dem där. Okej. Undrar om jag kanske ska slå på någon sån här film eller något och bara grinda satan i det här spelet. Kanske. Men jag vet inte, det känns som att jag vill ha någon... Det känns samtidigt som att jag vill ha någon... Det känns samtidigt som att jag vill ha någon Lord of the Land då. Det känns lite bättre att grinda då. Känns mer värt det.
How's this? Sweet. Jaha, de här är såna här grejer att det kommer in fler fiender. Jag vet inte. Det skulle ju vara intressant om att när man är skunkad då kommer det extra backups liksom. Det kanske är så det är. Jag vet inte. Man verkar bli stannad i alla fall. Nu är den här fast steppen är väldigt bra. Longers fast step Gracie Moise. Nu går jag snart upp i level här. Typ en strid till. Ja. Jag borde gå upp i level en strid till. 165. Gör mig motiverad till att möta den här jäveln. The Peacock. Ja, det kommer massa nya fiender. Men det är bra, då kommer jag nog definitivt få tillräckligt mycket XP i alla fall. Nej, det fick jag inte. Nej. Okej, nu är det lite spännande att se vart vi hamnar om vi går hit. Jag vet inte om man aktiverar dem där genom att gå in i dem första gången. Förmodligen. Ett till ställe dit jag inte kan gå. Där uppe finns en affär dock. Jag vet inte om det är en bra idé att röra sig mot den. Jag kanske kan komma och ångra det här, men det verkar ju inte finnas några fiender här. Så man kanske kan få något nice här. Lite skumt att det är en affär här dock. Känns som en fälla. Weapon Merchant Jet Blackfeather. Vad är det som låter utanför? Animalia Ring. Art Defense. Väldigt mycket Art Defense också. Den vill jag typ ha. Who will equip this? No. Window Shopper. Vänta. Här kan man köpa Dark Bottles. Once used foe to foe will continue to appear without cease until the next day at an in. Ja, den vill jag ha. De vill jag definitivt ha. Det är ganska nice om man faktiskt ska grinda. Det verkar ju som att i det här spelet så ska man grinda vid speciella. Det är inte direkt EXP som är huvudfokus alla gånger, utan du vill grinda speciella monster för att få speciella vapen och grejer. Och det gillar jag ändå. Jag gillar det systemet. Det känns nästan som att det är vapen och sånt som väger mycket tyngre roll än EXP. Men ja. Jag tror vi kanske går till stan och faktiskt jag tror faktiskt att vi kanske går till stan och fortsätter storyn ändå. Trots allt. Trots allt. Jag vill gå upp en level först dock. Jag är lite nyfiken på en sak som jag brukar googla på. Det är att kolla om det finns hur mycket så här missable content det finns. Det finns ofta spoiler-free guides som bara berättar om det finns någon missable content. Jag har ingen aning hur det här spelet ser ut. Wow. Det kan vara skönt att veta i alla fall. Jag är inte jätteförtjust i missable content kanske. Vissa spel har extrema mängder missable content. Level up. Sen så kan man ju förstå det i vissa fall, men save point travel. Vi åker till Pentrago, the blessed capital. Och sen ska jag googla. Nu ska vi se här. Tales of Zestiria. Missables. Är det mest bara skits kanske?
folk säger bara vänta till New Game Plus. Okej. Läste ju inte jättenoga, men folk säger bara det, vänta till New Game Plus typ. Ja, vi går vidare då. Jag vet inte vart vi ska. Men Knights Tower, vart kan det vara då? Jag vet inte. Vi kollar dig och ser om du har något coolt. Jag råkar prata med fel person. Har du fått in något nytt? Nu har ju de här. Fatiguing capability. Ja, jag vet inte. Vi skiter i det där. Vi går hit. Vi går hit och kollar. Är det hit jag ska? Det verkar som att alla vägar leder till det jävla slottet. Så jag kanske ska röra mig i den riktningen. Maybe. First we lose our emperor. Now the pope disappears. Jag tror liksom jag sa i förra avsnittet. Och det kommer jag inte hålla på med storyn på ett bra tag. Men nu är vi tillbaka här igen. Nu är vi tillbaka ändå. Strawberry shortcake. Har du något viktigt att säga eller? Those without permission cannot enter the castle. This damn weather. You should hurry home and get yourself dry before you catch a cold. Okej. Jag vill bara kunna komma tillbaka till början av spelet igen. Jag vill farma Lord of the Lands där för att se vad som händer. Men ja. This should be a better place to talk. Did everything go okay? Can we get in the church? I secured the permissions, but after that last incident, I'm afraid we're likely under high scrutiny. So what else is new? They weren't big fans of us in the first place. Yeah, good point. We've got nothing to hide. Let's do it. Look at that. Ever since Rose joined up with us, I feel like Saray has become so much more proactive. Too bad it means that much more trouble for us. Thank you. It was my decision to begin with. And besides, I've really wanted to see the shrine inside the church. There's something about you that reminds me of the Pope. He too would never hesitate to spare expenses for the sake of his people. Oh boy, another masochist. I see. I've prepared lodgings for you. I pray that the Seraphim will also be able to rest well tonight. But Captain, it's been 3 days since last we heard from Boris after his infiltration. It's I been 3 believe we days should hurry. since last we heard. Who's Boris? But Captain. The rain may be affecting our food supplies, but I shall prepare our famous Drago stew for you. Aren't you the least bit concerned? He's your only brother. He's your only brother. He's your only brother. I do not wish to burden Aren't you you with my at least troubles any because more than I concerned? already have. Please rest for now. It's a kind offer. Let's take it. We will. Thank you. Så jag älskar hans jävla sideburns. Men frågan är om man kanske ska ändra. Här är ju nästan ännu mer. Eller nästan det där bett. Sen kanske vi ska gå tillbaka till de här. Nej. Jag tror vi fortsätter med de här. Jag vill få bort hans jävla earrings han har typ. Egentligen. Head to the inn. Jaha. Finns det några kistor eller något här? Verkar inte som det. Verkar vara fritt fram och bara sticka. Sergei sure seems like a good guy. He is. Though I fear he may be a bit too genuine and sincere to command the knights. I agree. I hope he has what it takes. We've got plenty of worries of our own. Let's not get hung up on other people's issues. Inte det hela grejen att vi ska get hung up. Och hjälpa människor in need. I guess our wheat crop is going to blah blah blah. It's coming on a year since... Ja. Vem vet vad de sa? Inte jag. Who knows? Phew! Now that was a meal. Hey, learn some manners. You sure can eat. So can these two. It was surprisingly good. I couldn't help myself.
Drago stew. 85 points. Vadå, de fick också mat? My Det är policy lite is skumt. eat while you can. It's been ingrained in me since I was a kid. That's the law of a soldier. Känns lite A halvskumt. soldier, huh? Soldier? Aren't you and your buddies in an assassin's guild? Well, you know, it wasn't always like this. We used to be just a band of mercenaries. Not to brag, but they called us the best on the continent. Is that right? That's it for me. We've got a job to do tomorrow. Is Rose's band of mercenaries the one you mentioned before? The Wind Riders, I believe. I think I've heard of them. The tale said just 100 of them could scatter a force of 20,000 men and capture 3 castles in one night. Yeah, they were a legendary band of mercenaries. It's no wonder Rollins itself was their primary employer. They sound crazy strong. Strong and loyal. To the point that even the Emperor of Rollins trusted them like his right-hand man. Isn't that right? It's true. Was true. But then, the Imperial family of Rollins ended up stabbing them in the back, along with the very one I'm seeking vengeance against. The Imperial family joined forces with Hellions? Is it that surprising? I guess not. People and Hellions aren't separate entities after all. Very true. You can even consider them 2 sides of the same coin. In fact, if the Cardinal's power is somehow linked to a Hellion, things start to make sense. It looks like Rose snuck out through the back. Can't take my eyes off her for a second. Hey, Dazzle! I wonder if someone ordered an assassination. Who? And was she asked to do it by herself? Either way, this is bad. Jaha. Men då skulle hon bara springa iväg där utan att säga något. Jag vet inte riktigt vad som händer. Men förmodligen så kommer vi få reda på det. Look carefully at the ground. Kamomill, här uppe har jag inte varit. Hej. Geyser. SC recover when damage received. Men om jag ska lägga det på skorna också. Det är väl lite dumt kanske, men han får dem nu. Kanske är lite halvdumt, men Wait, that's... Panacea. Jag är glad att jag kunde köpa Dark Bottles där borta i alla fall. Det känns som att det var värt att gå dit bara för dem. Det kommer uppskattas sen om man ska faktiskt ta tag i och What's grinda wrong? lite. Why are you all here? That's what we want to know. Where were you going? Oh, just taking a walk. Thought maybe I ate too much. You don't have to follow every whim that pops into your head, damn it. We thought you might have ditched us to go assassinate someone. Not yet, silly. That comes later. Foreshadowing. It's from someone who lost their son in the war that just broke out. Kill the one who started the battle. The invasion was proposed to the Emperor about a year ago, in documents bearing the name of Pope Missedra. Huh? You're gonna kill the Pope? Hold on. How do you know someone didn't just use his name? I thought he went missing after all. Maybe. But then again, maybe not. It's awfully close to the time he went missing. We'll have to investigate further. And what if we find out that he's bad? If it's evil, the scattered bones slay it. Even if it's the Pope? The Pope, the Emperor, even the Shepherd. Oh, was that inappropriate?
I'm not a fan of that last part, it's true. It isn't like we walk around all stabby. We make sure what kind of person our target is first. I think I understand you better, Rose. Do you now? Well, that's good. I'm starting to understand too. Why she bears no malevolence, that is. Because she's as nuts as he is? Rose would certainly never tell a lie, that's for sure. She was always that way. It's in her blood. Was the Pope the type of person who would just up and start a war? That's certainly not the impression of him we got from Sergei. He's the de facto leader of a powerful country. He's probably got more layers than you'd think. Okay. Take a look around the shrine church. Okay. Shrine church. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men okej. Take a look around the shrine church. För all del, men... ja. Jag tror inte jag kan gå in till... det där castle areat, men... Oops, fel knapp. Woo. Jag får windstepping där, men... I wonder... ja, just det. Knights Tower. Åh, där borta finns en dungeon. Northern Quarter. Är det här The Shrine Church? Ser ut att vara någonting intressant i alla fall. Lite nyfiken på att bara utforska det. Vad som finns här. Det kan inte finnas så mycket. Eller på andra sidan. Nej, verkar vara ganska tomt där. Windstepping. Nej. Windstepping. Nej. Ingen windstepping idag inte. Men Northern Quarter, det är väl typ där jag var, va? Kanske. Ja, det är det. Kanske att jag ska hit bort då. Det verkar ju inte vara något som stoppar mig än så länge. Finns det något här? Det här kanske är The Shrine Church. Well, that was easier Ja, than we det var det. thought. This looks like an auditorium of sorts for the believers. Sure looks like a small crowd. Indeed. Can you tell me the names of the seraphim who hold the utmost power, known as the Yes, Five Lords? Jag kom precis på en sak. Jag måste bara kolla det lite snabbt för nu blev jag jättenyfiken. Jag undrar om det har kommit några uppdateringar till tv. Ända sedan jag spelade för x antal månader sedan. Ja, jag tror det har det. Jag tror faktiskt det har det. Det är dags att börja spela det igen då. Fortsätta med den serien. Kanske. Det kommer bli spännande. Jag kommer ha glömt bort allting när jag kör på expert. Oh, and Eumacia! Hyanawa and Almanac! Correct. Now, can you tell me the name of the last one? The seraph who's worshipped here at the Shrine Church? Montellus! Alla räcker upp handen och svarar ändå. Montellus is the seraph who has given the entire Glenwood continent his blessing.
The seraph worshipped at the shrine church is Mautellus? The 5 lords, huh? Big movers and shakers. I bet Mautellus would know something about how to stand against the Lord of Calamity. He's got to. Is he really all that? Well, he's the leader of the 5 lords after all. You must be Soray. Welcome to the Roland's Church headquarters. I heard you were to visit. Please, come on in. Okej. Flytta på er. It's more magnificent than I'd even imagined. The architecture definitely dates it to the height of the era of Asgard. Glad to see you're impressed, but don't let your guard down. Det är lite sus alltså. Särskilt att det finns en save point här. This inscription concerns the trial of the shepherd, and the spiritual powers he obtains upon clearing it. Jaha. Could the spiritual powers Be real? Buzz, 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 buzz. Be real, real bees. Oh, bees everywhere. just possibly? Be real. Är inte det någon app? It's like the lettering's meant to tell us something. En sån här But it's all gibberish. It must be some kind of code. app som hjärntvättar folk. Well, it Som does var en involve annan sensitive app. info. Maybe there's a hint to Kanske. crack the code somewhere. Hey, what does the big rock thing say? I'm afraid I'm not really sure. The inscription is written in some sort of cipher, and the key to interpreting it is handed down only from pope to pope. Pope to So, Pope. I guess we'll have to get the Pope to read it then, huh? Ja. Something's wrong. Let's get out of here. I don't feel so good. What is going on? Okej. It's a Hellions domain, just like when we fought Heldalf. Kommer det komma någon boss nu alltså? Känns ju som det. Going home already, shepherd? Huh? I am Cardinal Fortin of the Church of Roland's. Tänkte fråga, vem är du? This domain, is it yours? Ah, so you can still move. Why don't you lend me your powers? For the sake of the people, of course. Oj. They asked me the same thing in Highland. I hardly think myself the equal of a Philistine Jag får ändra färg på kontrollen like nu. Bartlow. Sounds like something a Philistine would say. Charming, but sticks and stones and so on, young lady. Ooh, she's good. I have but one wish. To see my empire overcome this tumultuous era of chaos. A task only possible if the people are united. But Roland's is far too expansive to unify the people through mere patriotism alone. Shepherd, do you know exactly what it is that the state has used for eons to keep an entire country in line? Is it faith? Yes, faith. It is the belief in their own salvation that inspires in people the greatest sense of unity when they band together against outsiders who share different values. Meaning that my church itself should serve as the cornerstone for all of Roland's. Maybe in your mind. It is but the vision of one who would guide the people. With the name and power of the shepherd, more people than ever can be brought to salvation. Then you should cooperate with the knights. Wouldn't that really be what's best for everyone? I would welcome their efforts if they would simply bend to my will and do as I command. Even if they are a pack of loutish meatheads who can't figure out that their pope abandoned them.
Wait a minute, the Pope just ran away? You didn't have him locked up? I am not a street thug, child. The Pope, Macedra, I should say, left of his own accord, abandoning his duty to both the Empire and his followers. What, pray tell, would you call such a man? Pretty irresponsible, if what you're saying is true. Irresponsible is one word, and still there are so many fools out there who trust in such a coward. The Knights, for example. In order to bring the people together, we must find Macedra and give him his due punishment. Punishment? Yes, the same punishment that befell those uncivil enough to mistrust me. Then we have a problem. We need the Pope to tell us the meaning of the inscription. Why? Cooperate with me and it won't be necessary. I need to know. No matter what. Ah, I see. That's very unfortunate. So then you mean to say... What the... My body! That you reject my vision! Saray! Let's go! We're leaving. Okay. What? They broke through my domain and connected with the Seraphim, if only just for a moment. Oh, will I relish this. Press blood to cast Spectral Cloak and walk around invisible. You can sneak past obstacles that use sight to detect movement and move undetected. Touching an enemy weak against water, you can begin the battle with an advantage. We disappeared? What the hell was that? It's called the Spectral Cloak. You've been practicing in secret, haven't you? That Nej, was jag kan sweet. inte vara så snabb när jag använder We'll den. talk later. We've got to flee to the Knight's Tower. Okej. Jag antar att jag kanske borde använda den, men... Ja. Åh, There may be some herbs out here. Be on the lookout for them. saffron. Om jag ska använda alla de där jag har fått. Jag har fått en del nu ändå. All fully restore hope in SC. Okej. Jaha. Okej, de där verkar inte bry sig om mig. Got a dash. You go on ahead. Okay. Jaha. Jaha. The Pope fled of his own volition? I'm sorry I couldn't get more details. We were sort of running for our lives. No, that is more than enough. I'm just relieved that you weren't captured. Thanks for saving us back there. It's the least I could do. Seraph Mikleo, my humble admiration for your bravery. It's nothing, really. It is nothing. All you did was blind her temporarily. We have to do something about her domain. Those powers might help. Let's get the Pope to decipher that inscription. That'll be tough if we don't know where he is. The Knights have been hunting him for a year now with no success. Yeah, but they were assuming the whole time that the Cardinal was behind the disappearance. Guess what? I think I know where Popadope might be. Popadope. You do? The village of Gadadin on the southern part of the continent. We won't know for sure until we check it out, of course. How did you get that information? Well, let's just call it an industry secret. You know how it is. Of course. I should have expected no less from the wife of the shepherd. Let us send a search team to Gadadin.
Hold on a minute. The Cardinal already expects that our side will be Eller att de searching bara for the Pope. ignorerar det där. A highly visible squadron of knights would essentially be a bright pink arrow pointed straight at him. However, We can operate covertly in small numbers. Let us handle Gadadin. Goddaden. But that's far too much to ask. Chill, Captain, we got this. What is it they say? Pope springs eternal? Abandon Pope! All ye who, don't go to Gadadin. Okay, settle down. Va? My thanks, gentle shepherd. Actually, as for what you can do in return, do you suppose we could get a pass to Rollins? I might be mistaken for an ally of the Highland Army otherwise. I have seen for myself the quality of your character. I shall prepare it immediately. Thank you. That's a load off my mind. There is something I would like to impart to you as well. Would you please step outside for a moment? Mhm. Do you remember the art I used when we fought against one another? Ja, just det. Det är Wolffang eller något sånt där. That is the Lion's Howl. Lion's Howl, an art kanske. passed down through our band of knights. I and my younger brother Boris are the only ones alive who know it. But now I pass it to you as well. Wilt thou accept? Yes. Set Lion's Howl on the arts menu and then unleash it. Okej. Är det här då eller? Ja. Crimson Edge. Det var Crimson Edge är för något. Stun. Okej. Vi tar Lion's Howl här då. Beasts down. Jag vill nästan testa den där. Stun. Var det nödvändigt? You're a fast learner. I must apologize that this feeble art is all an oaf like me may offer you. Allt du behöver göra är att skrika Lion's Howl och sen Don't say funkar that. det. It's incredible. Typ. Thank you so much, Captain Sergei. You and I stand as equals. You may call me Sergei. Then you Det may är det call jag me redan gör, Soren. men... Soray, I am loath to believe the Pope just abandoned his post on us. But I also sense that there may be another side to this unfortunate story. I understand. We'll find the Pope and come back with the truth. Godspeed. Godspeed. Kan det snälla sluta regna i alla fall? Rose, was it the scattered bones who found the information on the Pope? Maybe. Seeing where the church's money was going gave us a little hint. That's what I thought. You guys sure don't operate in the same way that the knights do. Course not. An assassin's guild can't function without proper intel. Assassins. Right. Assassino! Here is your pass, Soray. Thank you. Our travel should be much easier now. I wish it were so. But we've received word that Byroclef Ridge, which leads to Gadadin, has been blocked by rock slides. We could have been on the ridge right now. If only we'd been a little bolder. Rose! My punchline! What's the plan? You'll have to go through Cambria Caverns, south of the Meadow of Triumph. Låter bekant. An underground passage, huh? No problem. That's your thing, isn't it? You bet it is. Underground Pass, Locked Iron Man. Lion's Howl, Roland's Travel Pass. Okay. Let's go då. Let's go då. Let's go and make some cheese.
antar att jag vet inte, det känns som det kanske går snabbare att ta den här vägen. Gå direkt till the north. Det var häftigt att vi har den här i alla fall. Man går extremt långsamt. Jag vet inte om man tar bort den sen. Är det bara typ slåss kanske? Ja. Okej. Den är ganska nice faktiskt. Måste bara spotta ut den här jävla snusen. Vart vill de att vi ska? Dit upp. Peerlot's pasture. Okej. Okej. Är det nu vi ska använda vattenkraften? Is it one of the Cardinal's guards? Saray, we have to trick the guard into thinking we're not here somehow. Jag undrar hur vi gör det. Wow. Det var ju svårt. We made it! Okej, så vart fan ska vi då? Think we lost the Cardinal with that? I sure hope so. Kommer knappt ihåg vad han sa. Tintagel. Boar's Ruins. Jag antar att vi förmodligen kan gå igenom här borta nu. Eventuellt. Jag gissar att vi säkert kan göra det. Vi ska inte avsluta än. Eller vänta. I ate too much today. My stomach's all achy. Oh my, you shouldn't stuff yourself like that, Rose. By the way, I was curious. Can Seraphim get upset stomachs or gain weight? To say it in a fairy tale sort of way, your thoughts become reality. What's that supposed to mean? We won't gain weight from consuming calories, but we will from thinking, I'll gain weight if I eat this much. Whoa! So does that mean you'll be okay as long as you don't think like that? No. Denying the reality of things leads to malevolence. A seraph must not be detached from reality. So at the end of it all, you could say we're the same as humans. This is so confusing. Lite confusing, ja. Lite confusing kanske. Ja, vi tar och avslutar här. Jag ska fortsätta spela, men vi tar och avslutar här. Jag tackar så mycket för att ni tittade på det här avsnittet utav Tales of Zestiria. Så hörs vi nästa gång. Tack, hej!